Varför är den här korsningen här bakom oss så besvärlig? Det är ofta många bilar som kör mot rött. Mot rött ljus? Mm. Det händer. Vad är det annat? De kör för hårt. Ja. Ja. Hur känner du när du ska över här? Ja, lite så osäkert att de gör en mot mitt hjärta skulle komma någon bil och köra. Och din skola är här någonstans nära, vart att ligga den? No, ja, jag går liksom svänger där och sen så fortsätter jag. Så det här nära, du ska ju vara här varje dag? Ja. Och pappa då, hur ser du på? No, inte så länge man själv är med så känns det ju helt ok. Men det är liksom, det här fördröjer ju så att säga den tidpunkt då man känner att barnen kan på egen hand ta sig till skolan, vilket annars skulle kännas redan helt möjligt. Men, och Theo har gått någon gång redan hem från skolan, men då är man nog lite sådär på helspänn. Så, att det där. Så du hämtar honom och för honom till skolan? Nu är det så att jag eller Theos mamma varje dag hämtar eller för honom så länge. Just det. Roisi korsning det här, men vad tycker ni att man ska kunna göra åt det här läget här? Finns det något som man kan göra? No, vad tycker du? Kan man göra något? Du polisen kunde göra något? Nej. Men jag tycker nog att de kanske skulle ha någon övervakning. Det är förstås resursfråga alltid, men det där att bilar kör mot rött är något sånt som jag tycker att har blivit så mycket vanligare hela tiden, om man märker hela tiden. Så någon sån här kampanj, effektivitetskampanj mot det. Jag kan försöka få någonting som saktar in liksom farten. Ja, som rondella spikmatta eller något. Som rondella brukar ofta sakta ner farten. En rondell skulle kunna sakta ner. Eller sån, som det är nära skolan, sådana, vad heter det? Ja. Sådana som gör att man måste sakta in. Att det är såna, farthinder tror jag det heter. Farthinder, ja. Så det tror jag att vi föreslog någon gång när vi var i kontakt med myndigheterna och sa att bilarna skulle gå sönder, att det liksom inte kan man ha farthinder. De måste få ha fart. Men en annan skyltning skulle kunna vara att den där 80-skylten inte skulle vara direkt efteråt.